10 ton Anna tränade 5 timmar per vecka efter en mindre skada ändrade Anna sin träningsmängd vid 3 tillfällen. Vecka 1 minskning med 50%, vecka 2 ökning med 20%, vecka 3 ökning med 50%. Hur många timmar tränade Anna vecka 3? Okej, så har vi hon brukar träna. Så 5 multiplicerar med den första förändringen. Minskning med 50%, så förändringsfaktor blir 0,5. Alltså 100%, så 3 med 50%, så får vi minskning ju, så 50% är det, eller 0,5. Den andra, hon har ökat med 20, så blir det 0,20. Den tredje ökat igen med 50. Så den andra ökade med 20. Därför vi fick 1,20 där. Den tredje ökade med 50. Så därför vi fick 1,50 där. Okej? Så. Ja, det här är utan miniräknare, så vi får väl räkna. Hälften av 12 är 0,6. Så 5 multiplicerar med den här. Är 0,6 multiplicerar med 1,5. Så om jag räknar först den här nu då. Det är 3,0. 0,0 multiplicerar med 1,5. Det är 3 gånger 15 är 45 egentligen. Men jag har en decimal, så har jag 4,5 timmar. Så hon tränade 4,5 timmar. Hur många timmar tränade Anna vecka 3? Och det måste vara 4,5 timmar. Ni kan även göra det här utan... förändringsfaktor. Men jag ska göra den här med förändringsfaktor fortfarande. Jag ska bara ta en penna. Med förändringsfaktor, men vecka 1 skriver jag. Vecka 1 till exempel. Så den har minskat med 50%. Det måste vara 2,5 timmar. Vecka 2. Så 2,5. Multiplicerar med 1,20. Så 2,5 multiplicerar med 1,20. Så 10, 5, 5, 2. Så blir det 0, 0, 3. Vi har 2 decimaler. Det ska vara 3 timmar, andra vecka. Tredje vecka, 3, inte 2. Så har vi 3 timmar. Multiplicerar med 1,5. Och det kommer vi till varför vi fick 4,5 timmar. Vill ni inte göra det med vill ni inte göra det med förändringsfaktor, så kan ni göra så här. Vecka 1. Så 5 multiplicerar 0,5 är lika med 2,5 timmar. Så har vi, därför att det är 50%. 5 så tar vi 2,5, så får vi 2,5 timmar. Så vecka 2. Så får vi 2,5 timmar. Multiplicerar med 20%. 0,2. Så har vi. Det blir det. 2,5. Det blir det 5. Nej. 2,5, multiplicerar 0,2, 0,5 blir det, 0,5 timmar. Så har vi 2,5, adderar med 0,5, då fick vi 3,0 timmar. Vecka 3 nu då, så får vi 3 timmar, multiplicerar med 50% igen, 0,50, det blir det 1,5.
5, hälften av 3 timmar. Så har vi 3 timmar, addera med 1,5 timmar, så får vi 4,5 timmar. Som ni ser, det finns olika sätt att göra, men det enklaste för mig, för min del, är den här. Men kanske du är en av dem som en av eleverna, som mina elever som förstår mer den här sista. Så. Men det är upp till dig.